Hur går det, Ronny? Det går åt helvete. Ah! Fy tusan. Ja. Det behövs en dammsugare här. Ja, men Men jag viftar inte iväg allt på mig. Jag ska ha skruv. Så är fullt i glas på det. Mm. Vad är det? Hur ska jag få... Åh, fy fan. Det är inte lätt att hitta en skruv här. Nej. Tju! Ronny. Fan, har du tagit till det nu? Oj. Oj. Vad du ska göra? Nej, jag vet inte. Ett toj. Snart hittar du snus också, eller vad? Snus och OB. Ja, det var någon jävla skruv. Jag får gå ut i luften och möta.